Det blev dig de valde. Hur kändes det? Omtumlande, otroligt hedrande. Ja, så lät det 2019 när Märta Stenevi valdes till partisekreterare för Miljöpartiet. Och det har hon varit sedan dess. Hon kanske inte är känd för alla, men hon har varit med länge inom politiken. Det började 2012 när hon gick med i Miljöpartiet, blev sedan vald till regionråd i Skåne 2014 och 2016 blev hon stadsbyggnadskommunalråd i Malmö. Visst, det här just nu är lite trångt. För att sen bli partisekreterare 2019. Samma år så kandiderade hon till EU-parlamentet och sa då att hennes politiska förebild var Miljöpartiets tidigare språkrör Maria Wetterstrand. Och då beskrev hon sig som varken höger eller vänster. Det är inte en messias vi är ute efter, det är en ledare. Ja, politiskt handlar det nog mycket om hur partiet ska profilera sig framledes. Om man ska vara ett brett parti som har många profilfrågor eller om man ska gå tillbaka till den här tydliga miljö- och klimatpolitiska profilen. Det tror jag är det viktigaste vägvalet framåt för partiet. Jag vill att Miljöpartiet ska växa. Jag vill att vi ska få ett större väljarstöd och fler medlemmar och kunna genomföra mer av vår politik. Om vi också ska tala lite klarspråk. 4% duger inte. Vi kan inte förändra världen i den takt som behövs om vi inte klarar att få med oss fler. Vi får inte börja nöja oss med att klara riksdagsspärren. Det räcker inte. Vi har så mycket som behöver göras. Vi måste spänna bågen hårt nu och säga som det är. Andra partier har inte lyckats bygga ett hållbart samhälle. Andra ideologier har inte lyckats bygga ett hållbart samhälle. Framtiden måste vara grön. Annars har vi ingen framtid alls. Men jag tror att förtroende går snabbt att rasera. Förtroende tar ganska lång tid att bygga upp. Så att det så behöver vi tänka på det här långsiktigt. Vi behöver tänka på flera val framåt och var vi vill hamna. Men sen tror jag att vill man lära känna någon och vill man bygga förtroende för någon, ta om du och jag skulle ses på en middag och det redan pågår ett samtal och så kommer jag in i det rummet. Om jag ställer mig i ett hörn och börjar prata om det jag är mest intresserad av men inte lyssnar på det samtal som pågår, då kommer jag inte att lära känna någon och det är inte heller någon som kommer att lära känna mig. Så att det jag menar nu att vi behöver göra det är att vi har fortfarande klimat- och miljöfrågor som överskuggar allt annat i samhället och som vi behöver vara lika vassa och skarpa i. Men vi måste ju delta i det där samtalet som pågår ifall man ska få en chans att lära känna oss och veta vad våra värderingar är, veta vad vi drivs av och förstå hur vi funkar. Det låter som du tycker då att dina företrädare har stått lite i det där hörnet och lyckats då rasera förtroendet en del. Vad siktar du på i procent i förtroende då? Nu ligger ni där 10%. De andra brukar röra sig mellan 20 och 40 någonstans. Vart vill du hamna? Det är väl lite beroende på vem man tittar på. Men jag tänker ju att jag är ju en liten aning tävlingsinriktad av mig kanske. Så att, jag får väl sikta på klå Maria Wetterstrands rekord. Över 44? Ja. Det var... Man måste spänna bågen om man ska komma någon vart.